finns ju många bra övningar för att träna styrkan i bålen, men de flesta är ganska uthållighetsbaserad. Vill man ha lite tyngre övning så man får ta i lite mer, lite färre repetitioner, då är det här en personlig favorit. Man trycker upp stången på raka armar och så jobbar man expansivt upp och bromsar ner. Expansivt upp, raka armar hela tiden. Det är magen som för stången uppåt. Och den här går också att göra väldigt bra på en smittmaskin i gymmet. Vet man inte vad en smittmaskin är, då googlar man det. Men det är alltså en skivstång som löper i en fast struktur. Kan man lasta på lite vikt och ta hjälp av en pilatesboll om man vill också, så får man lite stabilitet också. Men då får man en lite tyngre magövning med lite mer riv. Det är bra, det gillar vi. Åh, hej!